Mikael! Mikael, hej! Vet du vad? Jag har köpt en present till dig. Ja, så har du. Ja. Ta-da! Alltså det där är fan den fulaste hatt. Mikael, jag har gett dig den där för att jag älskar dig så mycket som en vän. Alltså, jag ser ut som ett jävla fett då, Pontus. Mikael, det här är som att du tar och badrar ner byxorna och pissar mig rätt i ansiktet. Du har köpt en present till mig? Nej, jag har inte köpt någonting. Jag ska köpa någonting till dig. Ja, för att jag ger dig så fina presenter hela tiden. Vadå, så den stod bara här? Den låg bara där. Jaha, jo, tjena. The Haunted Mask. From Goosebumps. Goosebumps, eller Kalla kårar som det heter på svenska, är en bokserie skriven av R.L. Stine som på 90-talet blev filmatiserat i form av en tv-serie. Serien är vidare känd för att vara bland det läskigaste som har visats för barn genom tiderna. Och än idag kan jag känna hur 10-åringen inom mig ryser av skräck när jag hör namnet Goosebumps. Så idag tänker jag att vi ska ta reda på vad som är grejen med den här masken och varför den ärrade mig som barn. Låt oss kolla på Goosebumps, The Haunted Mask. Åh, fy fan! Hello, I'm R.L. Stine. I write the Goosebumps books. Jesus Christ, ni kan fan inte göra sådär. Efter att författaren har skrämt livet ur oss så börjar episoden. Och denna historia handlar om flickan Carly Beth, som är rädd för precis allt. Så därför går hon och hennes kompis till en äcklig jävla butik som har ploppat upp från ingenstans. Wow. Pretty scary, huh? You don't say. Oh. Och priset till det mest logiska man faktiskt skulle göra i en sån där situation går till Carly Beth och hennes kompis. Sekunden efter så blev vi introducerade till en karaktär som bara kan vara en ond jävel. Det här var då tidigt 90-tal som hade inte uppfunnit konsten att inte göra skurkar helt uppenbara. Flickorna beger sig sedan till en random pumpaodling. För det är ju sånt som finns lite överallt här och där när man går omkring. Och plötsligt hör Carly Beth någonting. Do you hear breathing? It's probably you, Carly Beth. Åh, vilken burn! Somebody's out there. Somebody. Or something. Alla vet ju att riktiga vänner är de som konstant utsätter dig för psykisk terror. När Carly Beth sedan sträcker sig efter pumporna så vaknar de till liv och sträcker sig efter henne för att slita henne i stycken. Men det visar sig bara vara hennes mega douchebag klasskompisar. You should have seen your face. Alltså jag undrar hur länge de här grabbarna låg nergrävda under jorden i väntan på de här tjejerna. Hur som helst, Carly Beth blir ledsen och går därifrån. Why? So you can laugh at me some more? Ja, snälla stanna så jag får skratta dig nillet igen. I swear, I had nothing to do with that. You know I'd never hurt you. You know I'd never hurt you. Ska vi kolla vad som hände 10 minuter innan? Carly Beth är omgiven av riktigt omtänksamma vänner. Vi får sedan veta att Chuck och Steve har en systematisk vana att skrämma Carly Beth på regulär basis. Last weekend at your house? They pretended they were prowlers. That wasn't funny. Sorry. Och så skrattade hon igen. Det var typ 5 sekunder sedan som du sa I'd never hurt you. Last summer, put that dead octopus on me. They're always pulling stuff like that. En död jävla bläckfisk. Alltså, de här grabbarna är på en helt annan level alltså. They don't do this to anyone else but me, Serena. Men det är ju bara för att de tycker om dig. Citat av alla rastvakter någonsin. Problemet ligger då i att Carly Beth är så känd för att vara rädd att alla vill skrämma henne. Jag ska egentligen inte säga någonting om det här, för bland det bästa jag varit med om i mitt liv var när vi lurade Mikael att ett spöke hade följt med honom hem. Var det någonting? Gör ingenting, vi sitter still. Hallå, sätt dig ner. Ja, jag går och kolla. Nej, nu sitter vi still. Vi sitter här i 10 minuter och så tar vi det lugnt. Sorry Mika, men jag måste vara ärlig. Det finns ingenting som kunde kunna toppa det där för mig. Ingenting. Carly Beth drar sedan hem och möts av sin kärleksfulla mamma. Som av någon sjuk anledning har bestämt sig för att överraska sin dotter med det här. Check it out.
Mom, it's me. Jag vet inte hur ni känner, men jag skulle bli väldigt oroad ifall mina föräldrar kom med en skulptur av mitt huvud och sa här. It's kind of creepy, Mom. What, don't you like it? Jag har ju studerat dig när du sover för att få med alla detaljerna. I mean, why do you want something that looks like me? I made something that looks like you, silly, because I love you. Och på så vis kommer jag aldrig glömma hur du ser ut efter att jag grävt ner dig i delar på bakgården. Why else would I make it? Carly Bear? It smiled at me. Carly Bear, you're letting this Halloween stuff get to you. I'm sorry, it was the light. Trick of the light. Ah, the trick of the light. Klassisk filmteknik. Låt mig visa ett exempel. Här ser vi då Mikael med ett ljus rakt uppifrån. Men när vi sedan för ljuset underifrån så blir Mikael en helt annan människa och betydligt snyggare. Oh, by the way, your duck costume is all ready. I put it on your bed. My duck costume? You saw a duck at the mall and you said you thought it might be fun to be a duck for Halloween. I made one for you. Åh, tack mamma. Jag kommer ha den coolaste Halloween-kostymen i hela byn. Ingen kommer reta mig. Okej, det där var fan obehagligt på riktigt. Vi kommer tyvärr heller aldrig få förklarat hur den här skulpturen kunde le, så vi kan säga att den är cursed och att hennes mamma är en häxa. Carly Beth blir inte bara mobbad utav alla i byn, hon blir även mobbad av sin egen bror. Så jävla ögd, så jävla ögd! Carly Beth the scaredy cat, Carly Beth the scaredy cat. Vi klipper sedan till nästa dag, till en mysig liten picknick, när Chuck och Steve skrämmer skiten ur Carly Beth på nytt. Låt oss ta en titt på Chuck och Steves veckoplanerare. Me and Steve just want to say we're sorry for what we did yesterday and give you a little peace offer. Haha, very funny. Men det är en macka som vi har lagt mask i! Åh, varför sa du inte det direkt? Åh, mums, filibappa! De har säkert matat Carly Beth med så många maskrätter att hon vid det här laget är van. Och sen verkar det som att alla andra barn också var med på pranket och visste om det här och skrattar som om det vore det roligaste de har sett. Jag önskar att jag var så lättroad, men min ribba är alldeles för hög. En pizza i byxan ska det vara. Är det du som har beställt pizza eller? Ja, titta inte ner. Okej. Efter att Carly Beth blivit söndermobbad för hundrade gången så slänger hon sig gråtande i sängen och tar upp en magasin med titeln Friendship. Jag föreställer mig hur Carly Beth har försökt lära sig vad är vänskap, men hon har inte läst längre än omslaget. Hon tar sedan sina livsbesparingar och bestämmer sig för att gå tillbaka till den läskiga butiken för att köpa sin Halloween-kostym. Det går inte ihop för mig hur hon blir rädd för minsta lilla, men vågar gå in ensam i en butik full med fucking nightmare fuel. What are you doing here? Vadå, what are you doing here? Du äger en butik. Du ska väl anta att det kommer kunder för att handla hos dig. Who are you? I'd like to buy a mask for Halloween, please. Tänk om riktiga butiksägare betedde sig sådär mot sina kunder. Och vem fan är du idag? Vem jag är? Vad gör du här inne? Ska du säga någonting eller? Ser du vad gästerna tycker om här? Nu börjar de ju gå! Jag tänkte bara handla lite fika av dig. Ser du fika? Ser det ut som ett fik? Ser det här ut som ett café? Nu måste jag stänga hela stället. Fattar du vad det här kostar för mig? Fruktansvärt äckligt! Du har ingenting här att göra. Du har ingenting att göra någonstans. Stick ifrån! Nu är det bra! Inga bollar till dig! Gå hem, om du har hem. We're closed. I really need a mask. I won't be long. Everything I have is up on the walls. 5 minutes. Men Carly Beth får syn på ett rum på bakänden av butiken. Där inne finner hon ett gäng masker som borde få henne att vända om och aldrig mer återvända. När jag var liten så hade jag väldigt svårt för de här maskerna, för jag var inte van att se latexmasker. Nu för tiden så är jag basically omringad av latexmasker, men... Det här är min fetish, don't fucking judge me! Carly Beth får sedan syn på en mask som tilltalar henne. Men hon märker snabbt att någonting inte stämmer. No! I said no!
gillar hur de andra maskerna vänder sig om och bara, fan vad du ska smälla i dörren. You're not supposed to be here. I'm sorry young lady, but these masks are not for sale. Om du nu inte vill betala i Pokémon-kort. Why not? They're too frightening. But that's perfect. I need a really scary mask. Sen bestämmer sig Carly Beth för att göra en så kallad never-ending story. Ett barn vill åt ett objekt som inte är till salu, så vad gör barnet? Jo, en snygg fint och sedan bena på ryggen ut genom affären. What am I doing? Det gör extra ont när personen i fråga som äger dig inte ens behöver yttra ett ord och bara stänga en hel butik tack vare dig. Carly Beth, numera kriminell, beger sig hem för att prova ta på sig masken. Fan, jag är för helvete läskigare utan masken. Och nu är det dags för hämnd. Hey Noah. Hey Mom, it's stupid, it's me, it's Carly Beth. Carly Beth? Alltså föreställ er hur dåliga Carly Beths tidigare Halloween-kostym måste ha varit om hennes egen bror inte kunde känna igen henne i den här masken. Please take off that mask, Carly Beth, please. Hey, what is this? My mask, it won't come off. Stop kidding around, Carly Beth. Ja, den sitter lite tight. Oh. Micke, kan du ta och lägga den här bland de andra maskerna? Då måste jag ju ner i källaren. Vadå, är du en chicken eller? Nej, jag är ingen chicken. Och vad är det där då? En chicken. Exakt, stick nu. Helvete. Så, var var vi? Carly Beth tar sedan på sig masken igen, som denna gång sugs fast mot hennes ansikte och beger sig ut för att skrämmas. Om vi ska vara lite real här nu så måste jag erkänna att det bästa som finns här i livet är att dra på sig en äcklig jävla mask och skrämma barn. Efter att ha traumatiserat ett gäng småglin så möter Carly Beth upp med sin bästa vän. Who's there? Don't you recognize me? Carly Beth? Hey Sabrina. Boo. That mask. Really cool. Men inte lika cool som kycklingdräkten. Du har fan gjort mig besviken. And that head. It looks so real. Where'd you get it? Men då har inte din mamma gjort en skulptur av ditt huvud för hon älskar dig så mycket. So where are they? Where's Chuck and Steve? You really want to scare them tonight, don't you? Nej, vad får det tro det? Det skulle jag väl aldrig göra. Come on, let's go! De springer iväg för att fortsätta leta efter Chuck och Steve. Men passa på att knacka lite dörrar under tiden. Trick-or-treat! Oh, now that's what I call a scary mask. Too scary. You better watch what you say to me if you know it's good for you. Oh, child, you can run, but you can never hide. Listen, don't frighten her like that. She's just a little girl. Oh, well, isn't that too bad? Hey, cut it out. If you don't stop talking, you'll get what's coming to you, too. You tell your sick little friend that I'm gonna call the police. Ja, hej, jag skulle vilja anmäla ett barn som hade en alldeles för läskig mask på sig på Halloween. Ja? Ja, jag är en liten bitch, hur så? Carly Beths kompis börjar inse nu att någonting inte står rätt till. What's happened to you? You're like somebody else. Somebody I don't even know. Let's just go back to my house, okay? No, Halloween is my night. It's the one night I get to have fun. Carly Beth, no! I'm sorry. I'm sorry! Alltså, kanadensisk dialekt måste vara bland det bästa. Men, nu kanske ni undrar, var håller buspojkarna Chuck and Steve hus? Jo, de håller hus rakt utanför en perfekt upplyst och dimmig kyrkogård där de går igenom sin fångst. What a haul! Yeah, I got some great stuff. Jag fick Alvedon! Wow, handklovar! Du kan spänna fast frugan i sängen. Wow, samarin! Det här blir man hög av, tro mig. Ipren! Wow, Voltaren! Wow, kondomer! Fattar du inte hur mycket jag kan ligga just nu? Flykt, spackel! Det kan du spackla igen eller skinka så att ingen kom bakifrån. What's going here? Really? Come on, it's Halloween. Vad kan gå fel?
Masken ger henne inte någon form av superstyrka, så det ser jätteroligt ut när hon kastar lätta objekt som om hon vore Hulken. Nu har Carly Beth äntligen sniffat till sig Chuck och Steves location och smyger graciöst in på kyrkogården. Hey, I think I hear something. Yeah, right. No, I mean it. Who are you? Yes. Do we know you? This is Carly Beth's pet. How are you making that weird voice? Apologize to her. Tell Carly Beth you're sorry. Apologize? For what? For what? For every time you made people laugh at her. But we were just goofing around. We only did it because we liked her. We only did it because we liked her. Apologize! Or I promise you wish you never met her. Sorry, Carly Beth. I'm sorry again. Help me. Det där är på riktigt jävligt obehagligt, särskilt när effekten är så ful. Och jag vill påminna om att det här är en serie för barn. Den här gjordes och visades för barn. Och det där är nightmare fuel. Tart. Please help me. Säg till när den är borta. And finally, revenge has been served. Alltså Pontus han är fan skyldig med en McFeast efter den här. Ska nog fan ta två. Mikael! Visst fan tog det tid för Mikael att lämna ifrån sig masken? Ja, hur som helst. Carly Beth bestämmer sig för att gräva ner replikerna av hennes huvud under jorden. Bye bye, scaredy cat. Och jublar sedan därifrån som en riktig gangster. Sabrina. Alltså herregud, fan vad de ska hålla på. I was looking everywhere for you. Where were you? I guess I got a little lost. Let's go home, okay? Men surprise, surprise, det är ganska varmt att bära en latexmask och Carly Beth inser att den måste av. Good idea. Och big surprise, masken går inte ta av sig. Really? Can't get it off? There must be a place I can reach down and... Oh, what's the matter? There's no bottom to this mask. There's no line in between the mask and your skin. There's no place I can reach my hand in. Just den här delen är för mig väldigt nostalgisk. Och det är inte den här nostalgin, utan det är den här fy fan nostalgin. Jag minns hur rädd jag var och hur obehagligt jag tyckte det var. Bara tanken av att en mask växer fast i din hud. Carly Beth gör det enda logiska och springer tillbaka till den mystiska butiken för att få hjälp med att ta av sig masken. I was expecting you. Can't get it off me. I know. Jag satte Warhammer Lim på insidan. I cannot remove the mask. Why not? Because it is not a mask. It is a real face. A real face? How can they be real? They weren't ugly in the beginning. They were beautiful as any face could be. Gubben förklarar att han kallar maskerna för det oälskade och att de en efter en förmultnade och blev monstruösa. You're the only one who ever wanted them. No!
I want it up! I want it up now! Snälla, hör vad som helst. Ta fram bandsågen. I'm sorry, but this face is your face now. No! No! Sen går det typ 2 sekunder och gubben ändrar sig helt och berättar att det finns ett sätt att ta av sig masken på. There still might be a chance. We have to take it off. I cannot take it off. Only you can. Hur då? Genom en symbol av kärlek eller vad? With a symbol of love. Ja, det är bingo för min del alltså. I was the man who created these faces, Calibeth. No shit. But why? I was like you. I did not love myself. I made these faces to hide behind them, to hide my faults. But the faults were inside me. That's what infected the faces, turned them into monsters. Like this one is turning now. Det är intressant för att det är först nu i vuxen ålder som jag fattar att okej, okay, han har på sig en mask just nu som håller på att förmultna. Kalla mig dum, men jag älskar den detaljen. Den adderar ännu en dimension av varför visades det här för barn. No, I want my fist back! I want my fist back! I want my soul back! Oh, quiet. You'll awaken them. What's happening? What are they doing? Behöver gubben be dig att springa eller kan du ta det beslutet själv? Run! Varför blir jag ens förvånad? Vi blir därefter bjudna på en klassisk scen där dörren nu är magiskt låst. Jag vet inte om det här är en 90-talsgrej, men det finns så många filmer där folk plötsligt glömmer bort hur man öppnar och låser upp dörrar. Vad fan är det här för jävla uppfinning? Vad är det här för någonting? Fan, jag kommer dö här inne! Men huvudarna är henne hack i häl och hon löper till kyrkogården för att gräva upp sitt huvud. Man tror alltså att Calibeth fattade direkt att The Symbol of Love är huvudet som hennes mamma gjorde åt henne. För mycket riktigt får hon av sig masken. Men samtidigt reagerar hon som att det är ett aha-moment. The Symbol of Love. That's what he meant. Så hon hade egentligen bara jävligt tur att hon grävde upp masken, för hon visste uppenbarligen inte att det skulle fungera. A Symbol of Love. A Symbol of Love. Och så slutar The Haunted Mask. Alla skämt åsido, jag älskar Goosebumps. Det här är bara ett utav många exempel på avsnitt som jag inte kunde förstå kunde sändas för barn. Det är ingen överdrift att säga att barn nu för tiden aldrig kommer att få uppleva någonting liknande på TV. Jag var så rädd för just den här episoden specifikt. Jag minns mardrömmarna jag hade, att jag tog på mig masken och jag kunde inte få av mig den. Om du där hemma inte har sett Goosebumps av whatever anledning, du kanske är för ung eller du kanske är för gammal, jag har ingen aning. Det finns på Netflix, första säsongen tror jag, som ni kan kolla på, och det rekommenderas starkt. Nu ska jag gå och kolla hur det går för Mikael. Sådär. Ska vi se vad som blev av Mikael. Ser ingenting. Oh, fan, vad är det där? Fy fan, det är helt becksvart just nu, bara så ni vet. Oh. Okej. Okay. I got this. Oh, för fan! Okej. Vars fan är Mikael då? Mikael! Mikael! Vad fan säger du? Ja, men slipa av den bara. Det går inte. Ja, men vad fan, okej, vänta då, vi får gå upp. Skärp dig, Mikael. Prova att rycka där bakifrån. Men det är det jag gör. Varför har ni inte den här masken? Ja, Mikael gav den till mig i present. Det gjorde jag inte. Alltså Mikael, varför ska jag alltid hålla på så här? Vänta, Mikael. A symbol of love. Mikael, ta på kycklingen. Vadå aldrig i livet? Det här är a symbol of love. Jag gav den till dig för jag älskar dig. Nu tafsar du på den här jävla kycklingen. Tafsa bara. Kom igen nu. Kom igen nu. Nej, men du. Den går ju att öppna nu.
Vad var det jag sa, Mikael? Kom aldrig att ta av den här nu, Pontus. Bra! Och hörni, tack för att ni har kollat. Vi ses på andra sidan. Bye!